Patrik, din fru Hanna går en tuff kamp mot cancer just nu. Vad kan du säga om läget? Ja, läget är inte jättebra. Det är det inte. Hon fick ju cancer, alltså diagnostiserad som är bröstcancer i mars, och behandlingen gick jättebra, och sen fick vi veta här för någon månad sedan att det hade kommit tillbaka och spridit sig i kroppen, levern och skelettet. Så att ska man säga någon sorts diagnos just nu, så är den ju allvarlig. Vi har fått veta att det inte går att bota, men bromsa. Och vi hoppas ju på att det går att bromsa så mycket som överhuvudtaget möjligt. Det är där vi står just nu. Vad händer framöver här nu? Behandlingar, undersökningar, provtagningar. Det är lite det livet som Hanna lever just nu, med mycket sjukvård helt enkelt. Och så hoppas vi då först och främst att de här cellgiftsbehandlingarna som hon får nu tar så bra som möjligt. Det finns indikationer på att de kanske gör det, och så framöver så hoppas vi ju på att det går att bromsa i så stor utsträckning som vi hoppas, och att man hittar forskning som kan på något vis bita på den här cancerformen som hon har, som är lite speciell. Ja, jag har ju lärt mig att det finns jättemånga olika cancerformer, inte minst bröstcancer. Och den här är en elak jävel liksom, som är svår att komma till tals med när det har spridit sig och bildat metastaser i kroppen. Hur har Hanna hanterat den här situationen? Ja, men det vet jag inte riktigt hur man ska. Det är lite svårt att veta hur man ska hantera sånt i övrigt, men ändå. Ja, men det är ju en mardröm liksom. Det är fruktansvärt på alla sätt och vis för henne och för oss andra i familjen. Men jag tycker ändå att hon är osannolikt stark liksom i stunden. Det måste jag ju definitivt säga att hon är. Men jag har ingenting så mycket att jämföra med. Men jag vet inte om jag hade drabbats av något sånt här själv, så tror jag att jag inte hade varit lika stark. Det tror jag inte. Hur är er vardag i familjen just nu? Just nu är den ändå, ska jag säga. Nej, men vi har sagt att vi ska göra varje dag så bra som överhuvudtaget möjligt, och det tycker jag att vi har lyckats bra med. Så. Sen är det ju på många sätt en mardröm, såklart, hela den här situationen. Men vi har ju valt att vara öppna med det här. Det är mycket Hannas val, men även mitt i slutändan såklart. När vi var det första gången så fick vi extremt mycket kraft av människor som hörde av sig, och inte minst människor som hörde av sig. Jag tyckte att kvinnor, inte minst, som hörde av sig till Hanna, som kände att de tyckte det var bra att vi pratade om det, att vi var öppna med det, så att det hjälpte dem. Så att på det viset så hjälper liksom öppenheten och att vi pratar om det många andra, och det får man liksom lite styrka av. Och det är också så att det är så sjukt många fantastiska människor som har hört av sig till oss och vill stötta och hjälpa. Och det blir också någon sorts terapi i stunden som man får lite styrka av. Och så. I övrigt så, som sagt, vi försöker göra varje dag så bra som det går. Det blir ju så. Man gläds åt små saker hela tiden på något vis. Så då funkar det rätt så bra då.